Så, då är vi live. Då vill vi hälsa Magnus Källström hjärtligt välkommen till oss för andra sändningen idag. Nu kommer en fortsättning på det föredraget som vi började med den 3 juni. Då vi pratade, eller då Magnus pratade om runstenarna i Uppland. Och det var ju så fantastiskt att ni som var inne och tittade hade massor av frågor. Så vi har helt enkelt bokat upp Magnus en gång till för att svara på alla dessa frågor som dök upp i våra flöden här. Så hjärtligt välkommen Magnus. Ja, Vi är tackar. glada att ha dig här idag. En av de mer kunniga runforskarna som finns i Sverige skulle jag vilja säga. Också kunnig arkeolog och kollega till oss i Gamla Uppsala på museet som drivs ut ur Riksantikvarieämbetet. Men vill du säga något mer om vem du är Magnus? Eller? Nej, jag jobbar ju som forskare och som runolog vid Riksantikvarieämbetet och vid Runverket. Brukar vi ju kallas ju vår lilla sammanslutning på två personer i stort sett. Vi som ägnar oss åt att läsa och tolka och skriva om runor och runstenar. Men det är ett bra namn, Runverket, så jag nämner gärna det. Ja, det låter som att ni vore fler faktiskt när du säger Ja, det. bra. Man kan bli ett verk när man är två stycken. Ja, bra. Lite Precis. imponerande bara det. Och runor har alltid varit ett stort intresseområde hos dig. Ja, jo, absolut. Det Ja. har funnits med ganska länge, kan vi säga. Ja, men det är häftigt. Vad ska vi börja, Sandra? Vilken fråga ska vi ta först, tycker Ja, du? vi är lite extra intresserade av det här med tillverkning av runstenar. Det fick vi ganska mycket frågor om också. Att ta fram en runsten, hur gör man, hur lång tid tar det? Berätta allt du vet. Ja. Oj då. Ja. Frågan börjar lätt, tänker vi. Först måste man ju ha ett bra block. En bra sten att jobba med. Och här tror jag att här har man gjort på lite olika sätt. Ibland så har man ju utnyttjat fasta hällar och huggit direkt i runhällar. Ibland har man letat reda på stora flyttblock som haft jämna sidor. Men i de allra flesta fall så har man ju sökt efter färdiga block som har passat. Eller också har man, vilket nog har varit vanligare, man tror brutit block ur hällar. Man har hittat en bra slät yta och sen har det funnits naturliga sprickor och sånt där som man har kunnat utnyttja. Och så har man då lyckats få loss det här blocket. Så då har man ju ett block. Sen har man då transporterat det någonstans och sen har man satt igång och börjat rista. Eller förmodligen har man först börjat med att på något sätt skissa upp hur det ska se ut. Kanske med kol eller också har man bara huggit väldigt, väldigt lätt med meisen som det ska se ut. Och sen har man då fortsatt då med att hugga djupare och fylla på med runor och så. Och sen har nog runristare haft lite olika, vad ska vi säga, strategier hur de har jobbat. En del verkar ha planerat väldigt väl hur det ska se ut. Andra kanske har planerat hur runslingan och sånt ska se ut. Men när de väl kom till att hugga in runor så körde de på bara så här. Ibland var lite för lång eller lite för kort. Det är inte alltid roligt. Freestyling Ja. här. Så att, och sen då när man väl hade huggit det där, då skulle ju inskriften målas. Och vi kan nog räkna med att de allra flesta runstenar har varit målade. Och man har ju hittat färgspår vid flera olika tillfällen och man har hittat spåret av flera olika färger. Så i vissa fall kan man nog räkna med att stenen har haft många olika färger. Vilka färger tror du att de har haft? Det vi vet är olika nyanser av rött har man ju haft. Man har haft svart, man har haft vitt, brunt, gult eller ockra, sån här jordfärg. Blått kunde man nog få fram också. Så att man hade en ganska stor färgskala att jobba med då. Och sen när man väl har målat runstenen, det är inte helt säkert att man målar den liggande, man kanske reste stenen emellan och målade den sen, det vet vi ju inte. Men sen skulle ju stenen resas, då var man nog tvungen att vara ganska många. Och förmodligen var det så att man hade hävstänger och att man på något sätt, man grävde en grop och på något sätt fick man ner den i gropen och sen så ner med stenar runt. På samma sätt som man egentligen reser en runsten idag som har fallit omkull. Man gör ju likadant. Men man har ju ofta en grävskopa eller någonting idag att lyfta med.
Man behövde vara många när man reste den, men vi fick också frågor. Kan det ha varit mer än en ristare på samma sten? Har man några sådana möjligheter? Det kan det ha varit. Och i vissa fall så är det ju flera personer som har signerat stenen. Då kan man ibland, i vissa fall är det nog samarbeten mellan två. Det finns i Sörmland ett ställe där det står Tidkum och Äsbjörn ristade. Och de här Tidkum och Äsbjörn, de känner vi igen från andra håll. Så de har liksom snarast samarbetat. Men i andra fall så verkar det som om ristaren kanske haft en medhjälpare. Som, eller ett par medhjälpare som har gjort kanske mindre svåra delar eller tråkiga delar. Och sådär. Så det ska man nog räkna med. Att det, även om det står bara ett namn så var det nog ofta flera personer som jobbade parallellt. Sa du någonting om hur lång tid det tar att framställa en runsten? Nej. Han duckade den. Ja, just det. Precis. Det brukar jag brukar få den frågan. Och den är ofta väldigt svår att svara på. För den, den beror ju väldigt mycket på hur stor stenen är, hur lång är texten, hur mycket ornamentik är det. Och jag försökte kolla lite grann, moderna runristare ibland uppgivet hur lång tid det tar att hugga vissa saker. Men är det en som påstod att det tog en mellan 20 minuter och en halvtimme att hugga en runa. Men jag har också hört att det tar en timme att hugga en runa. Och det där blir ju väldigt stor skillnad. Men skulle man då räkna en halvtimme per runa och ta en väldigt enkel minnestext. Vi tar till exempel den som står på Skylstahällen i Järfälla. Där det står att Sven lät rista runorna efter Torbjörn sin broder. Jag tror att det är 43 runor. Men säg att det är 50 runor för en sån text. Varje runa tar en halvtimme. Ja, då tar det ju 25 timmar, tror jag det blir, att hugga de runorna. Men de har bara huggit runorna och inte ornamentiken. Och ornamentiken, det är säkert dubbelt så långt eller tre gånger. Så att jag vet inte, man behöver kanske 2 veckor på sig att göra en sån ristning. Men det här är bara hypotetiskt. Och sen beror det på längden. Sen beror längden och sen om du har väldigt mycket ornamentik och sånt där. Och sen, om du, sen är det förmodligen skillnad om du hugger i granit eller om du hugger i sandsten. Sandstenen går förmodligen mycket snabbare. Vad är vanligast att hitta då? Vilken typ av sten är vanligast att se? Granit är vanligast, absolut vanligast. Det. Utom då på Öland och Gotland. För där är ju kalksten som är vanligt eftersom det är det som finns i berggrunden. Men här i Mälardalen är det granit. Kommer ner i Sörmland så använder de mera gnejser och sånt där också. Det är en sämre sten, men det finns mer inslag av det. Så man tar den lokala, ofta den lokala stenarten och jobbar. Vilka bevaras bäst? Ja, det där är nog lite, det beror nog på vad de utsätts för lite grann. Och, alltså sandstenarna är inte så sköra som man kan tänkas tro faktiskt. Ofta blir de ju sönderslagna, man hittar ju ofta sönderslagna sandstensrunstenar vid kyrkor i Uppland. Sådär. Men det beror ofta på att de är gjorda så tunna så de är bara ett par centimeter tjocka. Och då är de ju lätta att slå sönder. Däremot kan ristningen fortfarande vara väldigt tydlig. Och jag har faktiskt en gång haft förmånen att hitta en sån här sandstensrunsten på, som inte var känd, som låg på en kyrkogårdsmur i Spånga faktiskt. Jag råkade vända på en sten för att den var av röd sandsten, så tänkte jag, det där kanske är en runsten. Så vände jag på den och så läste jag ordet efter. Men då blev jag först sen lite tveksam för att Det lyste fortfarande liksom vitt i spåren. Och då tänkte jag, det här kanske är något nyhugget. Och så där. Kan den här verkligen vara gammal? Men när jag pratade med mer erfarna, det här var ganska länge sedan, det här nästan 20 år sedan. Pratade med Helmer Gustafsson då på Runverket, så fick jag veta då att just det kan sitta i väldigt länge, den här vitheten i spåren just när man hugger i sandsten. Det kan vara liksom 1000 år gammalt och det ser ändå relativt nytt. Så kan det vara. Häftigt. Men du hade alltså turen att hitta en försvunnen runsten. För det har vi också fått frågor efter här. Att de här förlorade stenarna, hur kan man tappa bort runstenar? Ja, det är inte så svårt. Det kan hända vem som helst. Nej, men
Det beror lite grann på hur intresset har varit faktiskt. Ja. Så att under 1600-talet när man började intressera sig för runstenar och så, då reste du runt antikvarier och tecknade. Man ritade av väldigt många runstenar, men det var de här ransakningarna efter antikviteterna och så vidare. Mm. Mm. Och det var ju stormaktstid där man letade efter sin historia och sånt där. Men sen kom man till 1700-talet och då var det andra saker som började bli intressanta. Då var det ju liksom naturvetenskaperna tog ju överhanden. Och sen hade ju Rudbeck och sådana där hade ju kanske gått lite för långt i sina tolkningar och framstod kanske nästan som lite larviga, ja, sådär. Mm. Så att då var det inte så, intresset för runstenar så var inte så fruktansvärt stort. Och efter, det fanns ju några Olof Celsius till exempel då på 1700-talet, men under senare delen av 1700-talet, det är då väldigt många runstenar försvinner. Mm. För då existerar det inte mycket till antikvarisk forskning och sånt där, utan och man rev väldigt många kyrkor, man byggde om kyrkor. Mm. Och så vidare. Och sen när man började på 1800-talet med Liljegren bland annat och började titta på det här igen, då hade det hänt väldigt mycket. Mm. Det var väldigt många stenar som hade funnits på 1600-talet borta. Ja. Och så är det ju i Gamla Uppsala med den här vi saknar ju egentligen stamnan, en enorm, jättestor runsten som försvinner spårlöst efter Celsius har sett den. Ja. Mm. Och var ska vi leta då? Du sa kyrkogårdsmur hade du hittat in sten. Vad är stalltipset här om vi ska skicka ut coronasemestern? Ja, just den där vet jag inte. Jag misstänker att den har blivit använd i någon grund till något hus eller något sånt där. Eller använd som trappsten eller inbyggd i någon bro. Det är några ställen. Men sen kan ju, stenar kan ju finnas lite var som helst. Ja, stora flyttblock kan ha runristningar. Alltså det, bara för några år sedan så upptäcktes ju en helt okänd runristning vid Drottningholms golfbana, Lovö. Mm. Och den var ju bara, är ju bara 30-40 meter från en green. Ja. Ingen har sett att det är runor där. Så att, för det hade vi faktiskt fått en fråga om också, Magnus. Det här med stenar som är oupptäckta istället. Tror du att det kan finnas många sådana? Att det finns sådana som gömmer sig under mossa till exempel var i frågan här? Ja, jo, nej, men det finns det säkert. Alltså, det dyker ju upp okända stenar i stort sett varje år. Ofta är det ju små fragment som dyker upp i kyrkogårdar eller man gräver på kyrkogårdar. Men sen så, för inte så många år sedan så hittades det ju till exempel ute i Haninge har under den senaste 20-årsperioden faktiskt hittats tre okända runstenar. Varav ett fragment, även en helt hel sten. En bonde som vände på en stor sten på sin åker. Och det visade sig vara en runsten. Ja. Och sen var det också en familj som tvättade en berghäll på sin tomt med högtryck. Och upptäckt att plötsligt var runristning där. Ja, ja. Fantastisk upptäckt. Så att det kan ske, ja. Det är någonting vi kan göra då, leta runstenar under semestern. Man ska fundera på var är det lämpligt? Var skulle en runsten tänkas, till exempel en häll, alltså de är ofta exponerade mot vägar och mot åar ut mot vatten. Man ska tänka lite på hur kommunikationerna kan ha gått och så. Mm. Leta får ju att tänka också hur många stenar har det funnits och hur många finns det kvar idag? Ja, det eller vad vi vet finns kvar. Nu har jag väl inte kollat upp de exakta siffrorna så där, men vi ungefär 20% är borta. Alltså runstenar kanske vi känner till om vikingatiden, vad kan det vara? 2700, 2800 något så här, någonting från Sverige. Och av dem är kanske 20% försvunna idag och vi känner dem bara genom äldre. Men sen flera av de här har faktiskt återfunnits och vi hade ju ett jättefint återfynd utanför Eskilstuna för 2 år sedan. Ja. Då var det ju liksom en 4 meter lång runsten som hade försvunnit spårlöst och som dök upp då. Och den tror jag, i det fallet så tror jag att den här stenen, den låg ner redan på 1600-talet, hade fallit omkull. Det finns uppgifter om att den har legat i vägbanan. Mm. Och,
Och när Peringsköld var där och ritade av den, så ritade han den som den vore rest. Men jag tror den aldrig var det, utan den låg nog på marken. Sen har den säkert bara sjunkit ner i leran på det stället. Ja. Det är ganska sankt där den hittade. Ja. Men då det här med geografisk spridning kan vi också ta. För det var ju mycket frågor om. Både upp i landet, och det nämnde du lite förra gången, men om vi skulle ta det igen. Men också kanske runstenar i världen, i Sverige, i Uppland. Ja, Uppland har ju då flest. Där har vi ju, känner vi till kring 1300. Det beror också lite grann på om man räknar små fragment utan runor och sånt där. Men 1300-1350 och sånt. Och de finns ju stort sett i hela landskapet, men det är ju tätare i vissa områden, så att det är ju tätt strax norr om Stockholm finns det ganska mycket Vallentuna där, Upplands Väsby, Upplandsbro och så vidare. Sen finns det en stor koncentration kring Uppsala också. Och sen så har vi en nere i Trögden, eller Tröjden eller hur det ska uttalas, kring, nedanför Enköping där. Så det är, vi har de där tre stora områdena, men sen finns de spridda sen på mera utspritt på andra ställen då. Och ibland, till exempel i Norduppland, finns det bara ett fåtal, men då kan de stå väldigt nära kusten, så man kan, de är liksom ofta tänkta då att ses ifrån vattnet förmodligen. Men det är Uppland som ser ut där då. Sen kommer man till ett grannlandskap, Västmanland, som bara har 30 runstenar eller 27 eller vad det är. Då finns alla de i den östra delen av Västmanland, men alltså där i västra delen, där finns det ingenting. Det är ju Bergslagen och de här skogsbygden och så vidare, så att där bodde förmodligen nästan ingen på den här tiden. Och sen finns de ju hela vägen ner till Skåne då. Men vissa landskap har mer än andra, som till exempel Östergötland har ganska mycket, Västergötland har, Småland har rätt många runstenar, men de är utspridda över ett stort område. Jag vet inte, ska gå igenom alla landskap. Nej, men lite spännande hur spridningen ser ut i världen är det också frågor om. Ja, men då är det danskarna, de har väl kanske sådär en 250 runstenar, och det finns ju, de allra flesta finns på Jylland, men det finns på Själland, det finns på Fyn, och Lolland, Falster har några stycken, och sen har de också ett gäng ute på Bornholm, ganska många faktiskt. Men då är det en stor åldersskillnad, så att de på Bornholm, de är ganska unga. De är förmodligen mitten av 1000-talet tusentalet i stort sett. Medan däremot på det danska fastlandet, på Jylland, där finns ju riktigt gamla, och på Fyn riktigt gamla runstenar då, från 800-900-talet. Vi har det här berömda Gällingmonumentet och så vidare. Sen i Norge finns det inte så många runstenar däremot. Där finns det nog, det är också lite svårt att räkna, men från vikingatiden är det nog inte mer än 50-60 stycken. Och då finns det Rogaland i sydväst, det är en sån här koncentration av runstenar. Men annars så finns de utspridda faktiskt längs kusten, och till och med hela vägen upp mot Tromsö finns någon enstaka. Men sen är det ju då där nordbor har färdats, där finns stenar. Så att i England ett fåtal, i Skottland, ute på öarna, Orkney, Shetland, Isle of Man har vi ju de här berömda runkorsen som finns. Irland har någon enstaka. Till och med Färöarna har några runstenar. Däremot har inte Island några runstenar. Inte från vikingatiden, utan där det som finns i runväg, det är lite föremål. Och sen så är det då medeltida gravmonument från 1300-talet, det är lite märkligt. Grönland har lite runiskrifter, men kanske egentligen inga egentliga runstenar. Möjligen någonting som kan räknas om det. Ja, finns det, men sen är det stopp. Ingenting söderut på kontinenten? Då är egentligen är det Beresanja, alltså den här stenen i Ukraina, vid Dnieper, en liten som har ingått i någon gravkista. Den är nästan den enda som finns. Alltså, norra Tyskland, det som tidigare var en del av Danmark, och Hedeby under vikingatiden. Där finns det ju runstenar, men inte längre ner.
Så att, och sen är det då, ska Pireuslejonet räknas som en runsten? Den är av sten. Det är lite konstnärligt utformad. Ja. Men ja. Vi har fått frågor också om vilket språk det är som egentligen finns på stenarna. Mm. Och är det samma språk på alla stenar? Mm. Vad kan man likna det med om man jämför med dagens språk? Ja, ja det beror vad ska man säga, eftersom det är ju en form av vi brukar kalla för runsvenska det som finns i Sverige då, men det är väldigt likt hur språket ser ut på runstenarna i Danmark och hur det ser ut i Norge och så vidare. Och det finns en del skillnader, men ska man likna med något modernt språk idag så är det naturligtvis isländskan som fortfarande har i stort sett samma grammatik. Ja. Och stora delar av det här ordförrådet. Men de uttalar inte på det sättet som man uttalar det på vikingatiden. Så där finns en skillnad. Deras uttal är annorlunda. Hur kan man veta det? Det är den första grammatisk avhandling skriven på Island på 1100-talet. Och där är det då islänningarna, de var ju ute och utbildade sig tidigt på 1100-talet, var nere i Paris och så vidare och lärde sig skriva och lärde sig grammatik. Och då är det en islänning som skriver en avhandling om vilka bokstäver behöver man för att skriva isländska. Okay. Och så går han noggrant igenom språket och ställer upp oppositioner där långt och kort och nasalerat och onasalerat och kommer fram till att de här tecknen behöver man. Och då får vi en nästan perfekt beskrivning av språket på 1100-talet. Ja, fantastiskt. Och sen jämför vi med runstenar i Sverige och Danmark och så ser vi, men det stämde. Förmodligen var det ungefär så här det lät i Sverige och Danmark också. Med liten, vissa skillnader då. Jätteintressant. Ja. Vilken tur att man har det här bevarat. Mm. Ja. Men då ska vi se. Ska alla få sina svar på frågor här? Ja. Men vi har lite, varför reste man runstenar? Har vi fått lite frågor om. Ja, det kan man undra. Och det har nog varierat lite grann över tid. De allra äldsta stenarna, de vet vi ju inte riktigt hur gamla de är, men åtminstone från 500-talet, men det kan finnas runstenar som är äldre än det också. Mm. Och de verkar ha lite olika syften. En del verkar ha varit minnesstenar redan då. En del verkar kunna haft andra funktioner. Mm. Ibland lite svårt att veta exakt vad man har velat uppnå. När det står till exempel, jag Erilas skriver runorna. Och så står det, jaha, okej. Vill jag bara visa att jag kan skriva, eller är det här liksom en vad ska vi säga, monument över mig själv, eller varför, eller vill jag uppnå, är det något magiskt, vill jag uppnå någonting med det? Och sen har vi någonstans på rökstenen till exempel. Det är ju till en början, första två raderna är ju en vanlig minnesinskrift. Men sen så börjar det handla om massa olika saker, om det nu är Teodrik den store som har sagt tidigare, eller om det handlar om Ragnarök enligt den här senaste tolkningen. Och då får ju liksom stenen något annat syfte. Men så har vi huvudmassan av stenarna då, de som man börjar resa i slutet på 900-talet och som de vi har massor av i Uppland då, som är från 1000-talet. De verkar ju hänga nära samman med just att man går över till kristendomen och kristnandet och sånt. Och det måste finnas ett samband där. Och förmodligen var det ju dels liksom att visa att man hade gått över till kristendomen, att det skulle synas med kors och böner och sådana saker. Men det kunde också vara att man på något... Sen är det tydligt att den här släktskapen är väldigt viktiga också på den tiden. Hur man är släkt med varandra. Och det kunde vara ett sätt att förmodligen visa vem som skulle överta gården och så vidare, att det finns arvsföljder och sådana saker bakom. Och sen var det förmodligen också statusgrejer, att de som hade varit ute på vikingatåg eller handelsfärder och kom hem rika, de hade ju ett överskott och som de kunde använda för någonting. Då kunde man ju låta någon skicklig runristare som Fot till exempel hugga en runsten.
Vilka så det skulle läsa det som stod på dem då? Kunde alla läsa detta? Nej, förmodligen inte alla. Men det känns ändå som att det borde vara rätt många ändå. Mm. För det blir lite meningslöst att ställa upp massa saker som ingen kan läsa och lägga ner det arbetet på att skriva, anlita någon, och någon står och hackar på den här runstenen i en månad. och man reser den tillsammans. Så jag tror nog att den här typen av texter kanske var ganska många som kunde läsa. Mm. Den har jag ju mitt paradexempel, den här Skilstastenen som finns väster om Uppsala, som slutar med Radi Sarkunni, tyder den som kan. Mm. Och det visar ju att det fanns ju de som inte kunde också. Mm. Så att, men man skulle ju gärna vilja kunna göra en sån här liten läsarundersökning, men det är ju ganska svårt. Kan ju vara lite svårare. Mm. Ja. Men vi fick också frågan, liksom, varför är det man slutar göra runstenar? Vilket syfte är man slutar? Frågeställaren undrar om det har att göra med liksom pennor och pergament? Mm, ja, alltså ett tag tänkte jag bara att det var Öpers fel. Öper, liksom, den mest produktiva runristaren i Uppland. Mm. Satt ett namn på 50 stenar och har gjort kanske 50 till minst. Mm. Hade kanske till och med en verkstad. Och att han på något sätt utarmade runstenar som statussymbol. Mm. Det blev för vanligt helt enkelt. Okay. Och då tröttnar man. men det kanske är någon annan förklaring. Och det skulle kunna vara det att intresset riktas åt något annat håll. Det kan kanske är så att det här byggandet av den gemensamma kyrkan, stenkyrkan så småningom, att det blir det som blir det viktiga. Och det här att resa enskilda monument över folk blir mindre viktigt. Mm. Jag skulle kunna tro att det är något sånt. Tidigare fanns det ju idéer om att det kan förstås stämma. Om man tänker sig att när man börjar få den här gemensamma kyrkogården, man inte längre begraver vid gården och så vidare, då okej, runstenarna flyttar in under en kort period, då är Öpir verksam, det blir de här ganska små stenarna, här ligger Snöbjörn och sådana där saker, men sen så har det spelat ut sin roll, och när man bygger stenkyrka och så vidare så är det inte riktigt plats för den här typen av monument. Nej. Och minst en hypotes, jag vet faktiskt. Nej. Jag har också fått en fråga här, om du vet vilken som kan ha varit den nyaste runstenen, eller den senaste, ja. Jag tror jag nämnde förra gången att det finns den här ärkebiskop Absalon och Esbjörn Mule, tror jag han heter, nere i Norra Åsarp i Skåne, som är en, det är väl närmast 1200-tal tror jag, tidigt på den. Mm. Och det var närmast ett antikvariskt intresse, tror man, att de har gjort. Det är egentligen en sorts minnessten att de har låtit bygga en kyrka, om jag inte minns fel. Mm. I Uppland däremot så är förmodligen de senaste runstenarna från kanske 1130. Ja. Av ornamentiken att döma. Och efter det så då verkar man inte sätta upp runstenar längre. Förrän då. Det finns ju moderna runstenar, och det finns ju runstenar huggna på 1600-talet och sånt där. Men Det är ju något annat. Det är något annat, ja. Och det får oss då också till att fundera, det var någon som skrev, hur daterar man en runsten? Ja, just det. Det kan vara besvärligt. Och ju mindre ornamentik det är på den, desto besvärligare är det. Då har man ju stort sett, man kan titta på runsystemet, man kan titta på språket lite grann, men det blir inte särskilt exakt. Däremot under just 1000-talet så finns ju den här väldigt fina typologin som Ann-Sofie Gräslund har utvecklat. Man tittar på rundjurets huvud och så vidare. Och sen har hon ju hur det utvecklas, och sen har hon ju jämfört det med ett arkeologiskt daterat material och fått en väldigt snygg utveckling. Mm. Och den här, jag tror fullständigt på att den här stämmer relativt, men jag tror inte att den kanske alltid är riktigt samtida, och att det kan skilja mellan olika områden, och att det nog fanns väldigt konservativa ristare som körde samma rundjur hela sin karriär. Medan andra bytte stil, som till exempel Fot
gjorde tydlig stilutveckling. Mm. Ja. Så att, ja, det blir på ett ungefär, även om man får fina årtal som mellan 1050 och 1080, så okej. Okay. Mm. På ett annat ställe kanske det är senare, på ett annat ställe det tidigare. Mm. För er som är intresserade så visade Magnus jättebra bilder på fotsutveckling, eller vad vi ska kalla det, i förra föreläsningen. Så det kan man gå tillbaka och titta på. Mm. Där man ser att det fanns en förändring som är tydlig. Mm. Nej, men det är jättespännande, Magnus. Ska vi se, vi har lite mer frågor som har kommit in här. Det var någon som frågade om det finns någonting kvar att forska om runor. Eller är ni färdiga? Nej, det är faktiskt slut. Jag har gjort det mesta. Så att nu är det klart. Ja, det är färdigt. Ja. Då kan vi lägga resten till handlingarna. Ja. Nej, men det finns hur mycket som helst egentligen. Och det är ju nästan det som är det roliga med runologin. Det är att det är en tvärvetenskap. Och att man får kombinera massa olika discipliner. Nordiska språk tillsammans med historia, arkeologi, konstvetenskap och så vidare. Mm. Och man kan angripa det här materialet på massor med olika sätt. Och sen finns det ju många inskrifter som vi inte förstår. Eller det finns tolkningssvårigheter, det finns läsningssvårigheter på vissa ställen. Vi vet inte exakt vad det står, hur det ska läsas, eller ibland är det skadat så att vi liksom inte kommer åt det på det sättet. Så det finns mängder med grejer att göra. Och varje år, det har jobbat några år till då. Ja, det kommer räcka. Det räcker för flera personer också att ägna sig åt. Tur att ni bara var två då. Ja, just det. Ja, det räcker till många till. Ja. Ska vi se här så att vi inte missar någon av alla de här som har ramlat in. Men forskningen har vi gått igenom lite. Sen så fick vi då ett stort antal lite mer så här specialfrågor som berörde specifika stenar, och här kanske vi inte kan gå in på allt. Nej. Men det var en del som var spännande när man pratade om de här som nämner Greklands farare, Englands farare. Mm. Det är något vanligt som man ser på stenar, att man uttrycker sig på det här sättet? Ja, relativt. De flesta, många stenar får man ju inte veta sådana saker om utlandsfärder, men det finns ju ganska mycket utlandsfärder. Och tar man till exempel Greklands fararstenar, så tror jag det finns närmare 30 stycken sådana i hela Sverige då, om man räknar det. Och jag tror att det är kanske 16-17 i Uppland. Och då kan det vara uttryck på lite olika sätt. Ofta är det ju någon som har ordet som man ser är ofta ordet grickium. Och det är en böjningsform av grickjar som betyder greker, alltså de som bor i Grekland. Så att det här stod, han var dauder i Grikium, betyder närmast som att han dog bland grekerna. Och då är det en person som är nere i Bysans där, kring Konstantinopel, alltså dagens Istanbul. Mm. Men ibland så står det sånt som grickfari, som betyder den som far till Grekland. Mm. Och så kan man också hitta sånt. Och sen Englandstenarna, de är väl ungefär lika många, misstänker jag. Och de finns ju också spridda över hela landet. I Uppland har vi ju, vi har ju där vid Gamla Uppsala till exempel en Englandsfarare. Mm. Och vi har nere i Vallentuna-trakten så har vi de här knutgjältstenarna som är intressanta för att de går att fästa så väl i tid då, tack vare att de nämner Knuts erövringar i England. Sen är problemet att de här personerna kommer tillbaka, så vi vet sen inte riktigt hur länge de levde. Nej. Så stenarna kan ju vara från 1020, men mycket tyder på att de är egentligen från 1050 och att de har satts upp långt senare. Vi hade också en fråga här då om en specifik sten. Ja. U-917 i Ljungkil. Just det. Ja. Den texten lyder då: Ernfast och Stenbjörn och Torsten lät då resa stenen efter Jorund sin fader, Diselv. Mm. Och frågeställaren vill då veta, vem är Diselv? Just det, precis. Och där ska man säga, det är kvinnonamn då, Diselv. Mm. Som det står inte vad hon har gjort. Hon har blivit utnämnd till en kvinnlig runristare. Erik Brate som skrev om det här 1925, han tror han uppfattar den som en kvinnlig runristare. Mm. Och det
skulle nog vara möjlig, för det finns några exempel på att, att man, ett ensamstående personnamn som står sist utan något och eller men för ofta anger en förkortad form av ristarformen. Men tittar man på hur den här stenen ser ut, så är den väldigt lik runstenar av just den Öpir som jag nämnde. Den är till och med, den är ganska lik. Det finns drag som påminner lite grann om den sten, i formgivningen av den stenen som finns borta vid Vaxhålla kyrka där, ja, ute vid vägen. Och jag tror nog att, jag skulle nog vilja säga att detta är en Öpir-rissling. Och Öpir, han var lite rationell kan man säga. Han ristade egentligen inte alltid allt som han borde ha ristat på stenen, utan han kunde sluta, mot slutet så här, skriva Öpir risti ru istället för runar, runar. Och ibland så utelämnar han längre bitar som man kanske bara målade på sten. Och det kan vara så att det här, Diesel kan ju vara den här Jorunds hustru, att Diesel står för Diesel efter sin make. Och att det till och med kan ha varit målat på stenen. Okej. Och att det är bort. Så tror jag att det är i det fallet. Ja, men spännande. Vi har också fått in en fråga om Möjebrostenen. Ja, där skriver man att den är ju väldigt unik. Och sen så kommer en fråga till dig, Magnus, här. Är hypotesen om en 1600-tals förfalskning helt avskriven enligt föreläsaren? Ja. Lätt, mycket lätt att svara. Ja, men det är egentligen hela idén är dum. Alltså, idén om att det här skulle vara en 1600-tals förfalskning, det var ju att man räknade med att den här Rabenius och hans kompisar skulle ha gjort den här stenen. Man tyckte att den här ryttarfiguren såg för modern ut. Men det stod, och att det här A-runen, eller detta Frauaradar Anahaha i Slagenar, skulle vara en sorts villorune, och tar man bort dem så ska man få initialerna på de här gubbarna och deras fruar, tror jag till och med. Och sen skulle det stå ha slagina, som skulle betyda ha ristat stenen. Men ha slagina är ingen 1600-tals språk. Det skulle heta hava. Man skulle inte säga na om en sten, för na är sten är maskulinum, och det var det på slagen kanske stått. Men den största invändningen är att den här är ristad med äldre runor. Och då, på 1600-talet kunde man inte läsa de äldre runorna. Det är först på 1830-talet som man en som heter Bredstorff i Danmark som lyckas knäcka det här systemet med de äldre runorna. Så att det var helt omöjligt för en person på 1600-talet att göra en sån här inskrift. Det gick inte. Så att det kan vi tryggt bortse ifrån. Mm. Har du några förfalskade stenar som du vill varna oss för? Varna er för? Jag vet inte om det finns så mycket. Det finns ju lite sent, men det är inga stenar som lurar någon egentligen. Däremot kan det i den äldre antikvariska litteraturen finnas bilder på nu försvunna stenar där man kan misstänka att stenen aldrig har funnits. Okay. Ja, och att stenen är fabricerad då av någon av de här antikvarierna. Och Rudbeck, som jag nämnde, en del stenar som finns i Atlantikan har nog inte funnits faktiskt, även om någon, men det finns även andra stenar som man kan misstänka att de kanske inte har funnits. Det finns i Östergötland något som heter Österskam, där det ska handla om någon som heter Kjellvar och som strandiga Gauta Un, som strandade på Gautaön. Det är lite väl mycket Kjellvar och Gotland och sagan och sådär, så att den det är lite röda flaggor där då. Vad sa du? Det blir lite röda flaggor när man har. Ja, mycket sådana. Ja. Den är försvunnen också, så den har man liksom inte kunnat återfinna. Så det finns en del sådana saker. Ja. Och att vara skeptisk till vad som står i Atlantikan kanske man ska kunna unna sig till att vara ibland också. Nej, men jättespännande. Då ska vi se, är det något som vi har glömt här, Sandra? Eller har det kommit? Vi har fått in lite frågor i chatten också. Okej. Okay. Bland annat så har vi fått en fråga här. Fanns det släktrunor? Alltså någon slags avbildning så att man kunde fastslå hus eller släkt på något sätt?
Aha, att man skulle ha haft som någon sorts bomärken eller något sånt. Ja, är det det de Ja, man har använt någon avbildning från futarken för att ha någon eget släktmärke eller husmärke. Lite bomärke, Inte direkt, så vi vet att alltså en del bomärken kan ju ha runor som grund. Ja. Men jag tror inte vi har, och det finns ju en del medeltida bomärken som bygger på runor och så vidare, och där finns kanske lite av det, men jag tror inte vi har några säkra exempel från vikingatiden till exempel. Nej. Vad jag vet i alla fall. Ja. Och nästa fråga här, då är det, finns det kända kungar namngivna på runstenar? Ja, det finns det ju. Där är norrmännen och danskarna bättre företräda. De har ju till exempel, där finns ju både Harald Blåtand även, och Gorm den gamle omnämnda på runstenar, alltså runstensresare. I Sverige är det ju lite sämre med det. Egentligen har vi bara en, och det är Håkon Röde på det här runblocket ute på Adelsö, som bryten Tole och hans hustru Gylla lät rista. Där står det ju att de gjorde det, att de har gjort det här för konungen, och sen står det på slutet att Håkon bad rista, och då menar man att det är den här kungen Håkon Röde, som man vet ganska lite om, men det verkar stämma i tid och sånt där också, så att det är nog ett ganska säkert exempel. Ja, där ser man. Men det verkar faktiskt så i Sverige att det här var inte någonting för kungar att resa runstenar, alltså några enstaka jarlar och sånt där och så att det verkar inte, ibland inte den absolut högsta klassen ägnade sig åt det, men däremot strax nedanför och framförallt bondeklassen och så. Som har haft behovet. Sen har vi fått in en språkfråga. När försvann kasussystemet som fanns på vikingatiden? Hur lång tid tog övergången ungefär? Kasussystemet fanns ju kvar under en stor del av medeltiden. Så att det är ju egentligen under senare delen av medeltiden som sammanfallet sker. Och sen finns det ju kvar inom vissa ordkategorier och så vidare. Vi har ju kvar det bland pronomen idag. Där vi har mig och dig och sådana former. Men senare delen av medeltiden, 1300-1400-tal. Så att egentligen böjningssystemet under tidig medel, alltså 1100-1200-tal, är i stort sett samma som på runstenarna. Faktiskt. Ja. Och sen har vi fått fler frågor här. Varför är det ofta ornament på runstenar? Är det Midgårdsormen? Eller finns det någon annan tolkning? Ja, det där är en knepig grej. Det är ju lätt att säga att det måste vara Midgårdsormen, eftersom det är den orm vi känner till. Men sen är det frågan, är det en orm? Okej, man ser dem ovanifrån med de här glosögonen och så vidare. Då är det ganska givet att det är en orm. Men de här andra djuren, är de verkligen ormar? De här rundjurshuvudarna ser ju väldigt märkliga ut. Ja. De har ju, kan ju ha huggtänder både upp och nere, och de har konstiga nosflikar och nackflikar och alla möjliga grejer som ormar inte har. Nej. Och de har fötter också, framben och bakben. Så att vi kallar dem ju ofta för rundjur. Det är en bra beteckning då. Men det skulle faktiskt kunna vara en utdragen varg. Inte helt omöjligt. Och då skulle det i så fall istället vara Fenrisulven utdragen på längden. Alltså ett fyrfota djur som på något sätt har dragits ut. Och den här djurornamentiken, den finns ju långt, långt tidigare. Den finns ju med hela tiden. Att man flätar djur även om de har armar och ben och så vidare. Så men exakt vilken symbolik man har lagt i det där, det vet vi ju inte riktigt, mer än att de här förekommer ju även på föremål i alla möjliga sammanhang, så det är ju inte bara på runstenarna. Där vi har dem ju på spännen, och vi har dem ju de har säkert funnits på byggnader och överallt.
Mm. Ja, jag vet inte om det var kanske svar som förvirrade mer. Nej, men det väcker mycket det intressanta tankar. Frågor. Ja. Och det är möjligt, känner jag. För varje har jag nog aldrig reflekterat över själv innan. Så det tycker jag är intressant. Ja. Nästa fråga. Då står det, finns det liknande förbannelsestenar i Uppland som det finns i Blekinge? Björketorpstenen till exempel. Mm. Inte Björktorpstenen, det är ju den där den som bryter detta minnesmärke ska ständigt plågas utav arghet och smärtsam död ska träffa honom, jag spår fördärv och så vidare. Och den här formen, den finns ju på Björktorpstenen och så finns det en variant på Stentoftenstenen. Mm. Och det här är ju urnordisk tid, förmodligen ganska sent, 600-tal eller något sånt. Mm. Kanske 500-tal. Och något liknande, dels har vi inte den typen av runstenar uppe i Uppland. Vi har ju bara 3 stycken. Och det är bara Möjbrostenar som går någorlunda att tolka. Så att svaret blir ju nej i det fallet. Sen finns ju lite motsvarande till utlöpare på de här förbannelseformerna nere i Danmark under vikingatiden. Och det finns ju också den här Salebystenen i Västergötland som har, det står att varde till rät. Eller var det, och en arg kvinna, den som bryter stenen. Och vad den här räte eller vad det egentligen var, det vet man inte riktigt. Så att, men det finns lite olika teorier. Mm. Ja, spännande. Mm. Ska vi se, jag har fått in en fråga också om lite turistande i runstens tänk. Finns det någon sammanställning över runstenar, till exempel landskapsvis? Mm. Där de är utplacerade på en karta om man blir sugen på att åka runt och titta på dem. Mm. Det här kommer vi ju lösa med vårt fina projekt Evighetsrunor, men den lanserar vi först i oktober, så att till sommaren går det ju inte riktigt. Däremot så har vi ju, man kan ju alltid gå in i fornminnesregistret och söka, men då får man ju väldigt många träffar. Mm. Då får man ju på alla runstenar som finns kvar, men det går ju att använda det. Ja. Den har vi på Riksantikvarien, på våran femsida så har vi något som heter Runstenar i Sverige. Mm. Och den håller jag faktiskt på att uppdatera just nu. Mm. För att där ligger det texter som är snart 20 år gamla och som en tidigare anställd har skrivit. Och de försvann faktiskt när hemsidan gjordes om. Men då gjorde jag om hans sidor till PDF för att la ut dem. Men det var en nödlösning för att folk ville ha kvar dem där. Och, men nu håller jag på att göra om de sidorna, använder de här texterna. Men jag går över dem och kollar vad det hänt för nytt som måste in. Mm. Så jag reviderar dem. Och då, de som är färdiga, där har jag då lagt länkar. Dels till Sveriges runinskrifter i litteraturbanken, preliminärt tills evighetsrunor kommer. Och en länk till fornminnesregistret. Mm. Ja. Då kan man där se vad stenen står. Perfekt. Men det är under arbete. Ja. Våra landskap är klara. Västergötland har jag gjort och jag har gjort Närke. Men det är inte så många stenar som är med. Men Magnus, du säger evighetsrunor här. Och jag tror att det är många här som inte riktigt vet vad det är. Ska du ge en liten kort förklaring till vad det är som komma ska till hösten? Just det. Evighetsrunor är ett projekt som vi har haft under 3 år. Lite mer tillsammans med Uppsala Runforum vid Uppsala universitet. Och det är, där ska vi då bland annat skapa en forskningsplattform för Sveriges runinskrifter där man ska kunna gå in och hitta information om alla Sveriges runinskrifter. Och då knyter vi ihop något som heter Samnordisk runtextdatabas som Uppsala universitet har utvecklat och har haft väldigt länge med de här tryckta delarna av Sveriges runinskrifter som ska finnas då som PDF-er, en för varje inskrift. Och sen så fyller vi på med länkar till bilder i vårt arkiv, i ATA, men också material på Uppsala universitetsbibliotek. Mm. Så att det här har vi tänkt att det här man sen ska kunna gå in och hitta all information man vill sen om runinskrifter i Sverige. Och det ska vi sen, vi ska lansera det då i oktober, men sen ska vi arbeta vidare på att detta kommer bli fönstret utåt kan man säga, Uppsala och oss. Och det här kan vi väl lova att vi kommer ta upp igen den här tråden och berätta mer om och låta Magnus guida oss igenom evighetsrunor lite. Mm.
Det här kommer ju lösa alla de här problemen vi har när vi ska turista i Sverige också. Då har vi allting förklarat och uppläst för oss. Precis. Det känns ju också som att vi har väckt ett intresse med den här frågeställningen. Att folk ska gå ut med högtryckstvätt och spola bort mossa för att hitta stenar och hälla. Högtryckstvätten är ingen rengöringsmetod egentligen för runstenar. Det var lite ny barnverksamhet. Jätteoväntad hemester. Alla ja, men de som gjorde rent den där hällen hade ju ingen aning om att det fanns en rurristning där. Nej, vi uppmuntrar inte till högtryckstvätta inte. Från runexperten, ingen högtryckstvätta. Nej, man kan naturligtvis skrapa lite grann med naglarna och, så här, och sånt. Okej, okay. Naglar till högtryckstvätt, nej. Ja, men då har vi det klart för oss. Och sen så ska vi vända på de stora platta stenarna i sommar för att se vad som finns under. Riva murar, det är mycket jobb. Ja, det här kommer bli en intressant sommar. Det får man fundera på, har det dykt upp någon ny rundristning under det här året? Egentligen, jag visade, vi har nog mera, det har inte kommit någon sån där, det har kommit ett fragment i Balingsta som jag hade reda på som vi inte kände till. Men det var inga runor på det. Men det var ornamentik. Och det har vi tyvärr inte varit att titta på än. Men vi ska göra det. Annars har det nog inte kommit något riktigt än. Så väntar vi med spänning på det. Vi väntar med spänning. Och hoppas att det dyker upp någonting. Och vi vill naturligtvis veta någonting så fort det händer. Och, ja, då får vi försöka pusha ut det i våra flöden också. Så vi kan visa. Så att vi försöker. Sen hoppas vi ju naturligtvis också att utgrävningar som görs på olika ställen, att det ska dyka upp föremål med runor, för att det är något extra spännande, för där vet man ju aldrig riktigt var det ska stå. Runstenarna är ju en sorts genre som återupprepas ofta så där. Men föremålsinskrifter, där kan det vara nästan vad som helst. Så det är extra spännande. Och då har vi några exempel här i Gamla Uppsala också faktiskt. Mm. Dels det vi vet vad det står på, det vi inte vet vad det står på. Så det finns en anledning att besöka oss och titta på de här. Vi har bland annat en jättefin silverskatt med runinskrifter på. Och sen har vi också en liten släntrista där ni inte har lyckats tyda vad som egentligen står på den. Det går med i anskaffning huruvida det är runor eller inte ska också. Ja, nej men det här är jättespännande. Vi har också fått in väldigt många frågor om litteraturtips. Och jag tänkte att det kanske är svårt att komma ihåg allting du berättar nu. Men vi kan lägga lite länkar sen på flödet här. Men finns det någon bok som du verkligen tycker att man ska läsa när det gäller, som inte han har skrivit själv? Nej, jag har tyvärr inte skrivit någon sån bok som jag borde skriva. Jag skriver bara en massa specialiserade artiklar om olika saker. Nej, men jag tycker nog fortfarande att nästan den bästa, eller om man vill, som en första introduktion in i runstenarnas värld, är den fortfarande Sven B.F. Janssons bok Runinskrifter i Sverige. Som ju är... Den går ju bara att köpa antikvariskt, men den är samtidigt inte speciellt svår att få tag i. Den finns i flera upplagor också, från 1963 fram till 1985, och den finns på engelska också. Den är bra, och då får man ju läsa. Den är närmast en kulturhistorisk bok. Det är kulturhistorien i runstenarna. Vill man däremot lära sig läsa mera runologi och så här, då kanske man ska... finns en norsk bok, fast på engelska, som heter Norwegian Runic Inscription, som är skriven av en som heter Terje Spurkland. Och den finns även på norska, då heter den I begynnelsen var Futark. Och den lär ut på ett ganska bra sätt hur man läser och tolkar runinskrifter, men den har ett norskt perspektiv, så det är Norge i centrum där. Men ibland så är han tvungen att ha en svensk runsten där, för att det finns inget motsvarande. Sen finns det en jätte ganska kul bok, en liten en billig, utav en som heter Martin Findall, som jag tror det heter Runes bara, utgiven av British Museum, och han lyckas beskriva runornas hela historia utan att lämna British Museum. Att han använder bara det som finns använder där. Använder deras material. Ja, i stort sett, och det är väldigt skickligt gjort, och den
Sen har vi också på våran hemsida, på Riksantikvarieämbetets hemsida, så finns det några sidor om litteratur om runor. Och där finns det ju listat dels översiktsverk, men också listat på landskap och på ämnen. Och där försöker jag faktiskt uppdatera med jämna mellanrum. Ja. Och lägga in. Och finns det som fulltext någonstans, då lägger jag en länk så man direkt kan gå där och läsa utan att behöva betala någonting alls. Föredömligt, måste jag säga. Nej, men jättespännande. Har vi någonting som i chatten som vi inte har svarat på, Sandra? Nej. Det är en fråga kvar vad jag kan se. Och den undrar lite om det här med material. Då stod det, granit och sandsten är ju så olika. Är det från där man hittade och tog dem? Granit är ju så hårt, men det varar väl längre? Så kanske lite... Jag vet inte. Alltså, granit är mycket hårdare och klarar sig naturligtvis mycket bättre och står väl emot till exempel sånt som brand och sånt där bättre än vad kanske en sandsten gör. Men även sandstensrunstenar har klarat sig relativt bra. Och sen så har man ju, man ristar ju även i kalksten. Det är däremot ett väldigt mjukt material. Och de är ju ofta väldigt illa åtgångna nu. Så att det är väl i stort sett de material man använder. Men det beror lite grann på hur stenen har varit exponerad och så. Och hur den har behandlats. Vissa har man ju använt för att, som trappstenar och golvstenar. Så då slits ju även granitstenar faktiskt med tiden. Så att då går det att nöta ut dem också. Det var inte det de gjordes till. Men kanske om man skulle börja runda av, så skulle en bra fråga vara, vilken runsten får man bara inte missa? Om man ska åka titta på en. Ja, egentligen, jag måste ju säga faktiskt rökstenen. Den åker man genom Östergötland i sommar, så måste man åka in och titta på den. För att den är ju en stor sevärdhet, och den är ju fortfarande, finns ju fortfarande väldigt mycket på den stenen som vi inte begriper. Och jag var faktiskt där, kan jag berätta, för lite tag sedan tillsammans med Henrik Williams från Uppsala, professorn där. Och vi skulle titta på lite detaljer, och jag hade med mig en stege för att vi skulle kunna komma upp. Och då plötsligt fick jag se runor på den här stenen som jag aldrig hade sett så nära. Och det var faktiskt en verklig upplevelse att faktiskt se de här runorna så nära. Och det var ingen stege som jag lutade mot stenen, utan det var en sån här trappstege. Men man kan se den utan stege också, kan man göra. Och den får man som sagt inte missa. Men det finns många andra stenar som är värda att besöka också. Sigurdsristningen till exempel utanför Eskilstuna är en stor sevärdhet. Ja, men jättespännande. Men då får vi tacka dig, Magnus, för en fantastiskt trevlig pratstund och frågestund här. Och vi hoppas att få tillbaka dig i sändningar framåt, efter sommaren helt enkelt. Det finns massa roliga saker vi vill lära oss om runor här nu. Sandra och jag har nya intresseområden som bara växer fram. Och för er som har lyssnat, så skulle vi vilja hälsa er välkomna till museet under sommaren. Vi är öppna dagligen mellan 11 och 17. Och vi är coronasäkrade, kan vi säga. Mycket utomhusverksamhet, så att där är ni hjärtligt välkomna. Och sen så vill vi passa på att pusha för nästa veckas föreläsning också. Onsdag om en vecka klockan 19 så har vi besök av docent och arkeolog Kent Andersson, som ska berätta om sin senaste bok. Det kommer bli jättespännande. Och för er som undrar vad det är för bok, så kan ni titta på dagens boktips som vi sände innan idag ifrån Vitterhetsakademins bibliotek. Så supertack för idag. Ta hand om er där ute och välkomna tillbaka. Och tack så mycket, Magnus och Sandra. Och Linda. Tack, jättekul att vara med. Fantastiskt roligt. Välkommen tillbaka.